Åh, Gud, Brutle. Visste du att Norges postsparebanks rådebok är mest läsen, inte mest läsen, men är mest populär, mycket mer än Snorre Sturlasons konjusugor. Den används över 1 miljon inskytarar, i Norge häver den. Och det är studenter, militurer, elever och följ som reser mycket. Diplomater, ambassadörer eller alla kategorier. 5 000 filialer i hela Norge. Och det fina är att man får 5% ränta till en kvartur, 10 till 10. Missar man bosi, eller ser man i uföre, eller i ulage, eller har man tullat sig bort, så ständ banken ansvarlig för alla pengar som man måtte ha på bosi. Nå må du snu deg rundt, for livet det.